Hej, välkommen hit. Det är en kul seldrag på dig. Vad ska du göra idag? Jag ska försöka skydiva. Ah, shit. Läskigt. Ja. Jag känner att det blir ännu mer nervös. Är det någon speciell anledning du har? Nej. Varför? En av sakerna som är att jag är lite längre. Okej. Hur är handen? Skakad? Nej, ser ganska bra ut. Okej. Ser ganska bra ut. How do you think she will do? Good? Terrible. All right, let's do it, eh? Okej, Anneli, så här sitter Anneli och hoppar av flygplanet. Möter dem på steget. Händerna i selen. Huvudet bakom min axel. Så trillar vi ut den vägen, okej? Så åker vi ut i huvudfallet. Hälsa fram mot benen bakåt. Med exempel på axeln, vad ska vi göra då? Ja! Slow my roll, I'm screaming out, fuck that. I'ma do just what I want.
Looking ahead, no turning back. If I fall, if I die, know I lived it to the fullest. If I fall, if I die, know I lived in missing bullets. I'm on the pursuit of happiness, and I know everything that shine ain't always gonna be gold. Grattis till Vattentoppet. Det blir bra. Första gången. Vilka är idag åt kameran? Tell me what you know about dreams.